Hej mina vänner! En av de viktigaste delarna i golf är ju självklart att förstå vad vi ska göra när vi slår bollen ditåt. Men tänk om det är så enkelt att vi bara behöver titta på vad gör vi egentligen när vi gör baksvingen? Jo, mycket av hemligheten är faktiskt där, och skulle vi titta på baksvingen så skulle vi sluta säga jag svingar inte med armarna. Om jag ska slå den här bollen, nu är det en driver, spelar ingen roll vilken klubba jag använder faktiskt, så innebär det ju att jag behöver göra någon form av laddning. Det är det vi kallar baksving. Och det vanligaste jag får höra när jag frågar folk om hur de tänker när de ska slå ett slag är att jo, men jag försöker rotera men jag använder inte armarna. Och så börjar de svingen med att göra det där. Det är så konstigt. Har vi ingen känsel i den bakre armen överhuvudtaget? Det är faktiskt så att om jag slår den här bollen så får jag en otrolig rörelse bakåt genom att ladda och böja den armen. Då är det ju självklart att baksvingen baklänges blir ju att sträcka ut armen igen. Finns ju de som tränar baksving i så många år. Men är det inte då så att vi gör baksvingen för att backa på ett korrekt sätt så vi kan göra någonting vettigt framåt? Ta en titt i en spegel, gör baksvingen, så blir inte det jag säger speciellt konstigt längre. Du kommer förstå att det blir lite uppvridning, men det blir framförallt lite böjning. Böj. Jag har inte sett någon golfare göra en sving utan att böja den armen. Höger eller vänster spelar ingen som helst roll. Men ska jag slå den här så kommer jag behöva böja den armen bakåt. Sträcker jag den sen framåt med lite ilska så får jag alltså fart i klubban. Baksvingen böj, framsvingen rätta ut. Då bör vi kunna slå den här bollen ganska bra. Nu tränar jag ju aktivt på att använda min arm, men är det så att du fortfarande tror på teorin att vi inte använder armarna i svingen? Ta då en titt på din baksving.